Det är dags att utdela Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj. Och jag kommer att lämna över ordet till Lars Amreus. Tack för det, Peter. Jag ska väl utan omsvep erkänna att de här kommande 15 minuterna, det är verkligen någonting av en höjdpunkt under mitt arbetsår. Att få uppmärksamma någon av alla de här olika ideella insatserna som görs för kulturarvet runt om i hela landet av hundratusentals människor, det är stort. Och jag skulle ju egentligen kanske vilja ha flera medaljer att kunna dela ut. Hundratals, tusentals. Det gör så fantastiskt mycket fint runt om i landet. Helt, helt ideellt. Innan vi avslöjar vinnaren av Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj 2020, som det här då är, så vill jag ge en liten bakgrund till den här utmärkelsen. Och jag läser innantill. Riksantikvarieämbetet lät år 1981 instifta en förtjänstmedalj för utdelning till de som gjort särskilt förtjänstfulla insatser inom det som då kallades kulturminnesvården. På medaljen är orden för insatser inom kulturminnesvården och symboler för kulturminnesvården inristade. Medaljen visar bland annat tre kronorsvapnet, en skeppssättning, en gravhög, en bildsten, förhistoriska föremål och en kyrka. Och gravör har konstnären Leo Holmgren varit. Nu är det ju så att vi lever i dessa pandemitider och årets mottagare är inte med oss här fysiskt. Men vårt team har gjort ett hembesök till mottagaren. Titta här. Då är vi utsända av Riksantikvarien för att överlämna 2020 års förtjänstmedalj från Riksantikvarieämbetet. Och vi är faktiskt nu på plats hos pristagaren, eller medaljören. Och nu ska vi gå bort och knacka på. Så ska vi se om hon öppnar. Vilket vi hoppas. Så trevligt! Då börjar vi med lite blommor. Varsågod. Och sen har vi med vänlig hälsning från Riksantikvarie Lars Amreus. Så har vi här ett diplom. Och det är då Stockholm i november 2020, så att du ska veta vilket år det är, så att säga. Eller vad. Så elegant. Och inte minst, det kanske viktigaste av alltihopa. Medaljen. Och då ska jag passa på att läsa motiveringen. Kristina Berglund har i egenskap av styrelseledamot i Svenska Byggnadsvårdsföreningen under många år arbetat på ideell basis med att bevara det byggda kulturarvet, såväl via påverkan på stadsbyggnadspolitiken som genom försvar av enskilda byggnadsverk. Kristina har fört Svenska Byggnadsvårdsföreningens talan med stort engagemang, gedigen kunskap och mod. Tack så hemskt mycket. Jag känner mig verkligen hedrad. Väldigt... Jag är nästan mållös. Byggnadsvårdsföreningen har ju en bred verksamhet. Det är ju allt från linoljefärg till stadsbyggnad. Och det beror ju på vilken tid man lever i, vilka frågor som kommer mest i fokus. Men nu under senare år i den snabba tillväxten i landet så har ju stadsbyggnadsfrågorna kommit väldigt mycket i fokus. Och vi har engagerat oss mycket i det, och det är ju faktiskt så att vi har fått vår talerätt
enligt Århuskonventionen befäst, vilket betyder att vi kan föra allmänhetens röst i rättsprocesser. Och det har gjort att vi har blivit en maktfaktor, kan man säga. Men det som är allra mest glädjande i detta, det är det stora engagemanget som vi märker allt mer hos människor. De kontaktar oss i olika ärenden, och vi märker också att medlemstalet ökar. Och då har vi kanske varit en liten katalysator i den processen. Vi ser ju, och jag ser ju, många goda exempel verkligen, där man har anpassat sig till enstaka byggnader och till stadsbilden, använt beprövade stadsmönster som man vet fungerar. Men tyvärr så ser vi också väldigt mycket av motsatsen. Och Svenska Byggnadsvårdsföreningen har under många år fört en webbaserad lista, den så kallade gula listan, där man får upp hotade objekt av olika karaktär. Och det är på initiativ av medlemmar och andra medborgare. Och vi har idag ungefär 300 objekt på den här listan, som naturligtvis inte är heltäckande över hotade objekt i Sverige. Men syftet är att vi ska få se tendenser, vad det är som händer. Och vi gjorde en analys av den här listan nu för något år sedan. Man har rivit 70 kulturhistoriskt värdefulla byggnader under de senaste åren. Alla var utpekade, några till och med av byggnadsminnesklass. Och de revs mot expertutlåtande och mot medborgarnas protester. Som ett väldigt tydligt exempel då är turisthotellet i Marstrand, som uppfördes på 1880-talet under badortsepoken, som besöktes av Oscar den andre och som nu är rivet. Ett annat exempel, också byggnadsminnesklass, det är Hallands bäst bevarade prästgård, Lindbergs gård, som revs nyligen. Men det är inte bara de här enstaka objekten som rivs, utan det handlar också om förvanskning. Och då kan ett aktuellt exempel är ju då Trygg-Hansa-huset på Kungsholmen, ett senmodernistiskt mästerverk som ritades av Tengbom. Och där vill man nu göra en påbyggnad i någon slags zigzagformad glaskonstruktion. Och skulle den genomföras så skulle det visuellt leda till att den här fina byggnaden reduceras till någon slags fundament för den här påfallande påbyggnaden. Så sent som förra veckan så fick jag reda på att i Kalmar har man nu planer på att uppföra ett sjuvånings ganska artfrämmande hotell mellan slottet, som kanske är ett av våra finaste slott med aner från 1100-talet, och Kvarnholmen och Gamla stan mitt i riksintresset. Och de här exemplen jag har nämnt nu, det är inte de enda exemplen tyvärr. Jag kan rada upp väldigt många. Och det är det betyder att väldigt mycket av vårt kulturarv faktiskt förstörs i vår tid. Så att den absolut viktigaste frågan tror jag är att man måste få en ökad insikt hos politiker, tjänstemän, byggherrar, konsulter och andra som deltar i de här processerna, att det här kulturarvet är ändligt, och vi måste vara varsamma med det, spara det till kommande generationer och inse att det är en väldigt viktig del i ett långsiktigt hållbart samhälle. Ja, jag sa ju tidigare att medaljören inte är här, och det är väl en sanning med viss modifikation. Vi har dig med nu, tror jag, Kristina.
Hej Kristina, och ett stort och varmt grattis från mig och från alla oss på Riksantikvarieämbetet. Jag börjar med den här klassiska sportfrågan. Hur känns det? Tack. Ja, det är otroligt roligt och jag känner mig ju förstås väldigt, väldigt hedrad. Men jag vill säga att jag ser ju också det här som en utmärkelse till Svenska byggnadsvårdsföreningen. Med alla dess engagerade människor i styrelse på kansliet och alla länsombud och medlemmar i hela landet. Det är precis som du nämnde tidigare, så är det så många som gör såna stora fina insatser för att i byggnadsvård för att öka kunskapen och för att skapa opinion. Mm. Det känns ju verkligen som frågor kring byggnadsvård har fått ett ganska rejält uppsving på den senaste tiden. Och det är en väldigt glädjande utveckling och den ska naturligtvis både du men också hela byggnadsvårdsföreningen ha stor cred för. Vad tror du om framtiden, Kristina? Hur kommer de här frågorna att utvecklas framöver? Ja, alltså det är ju eftersom fler och fler intresserar sig, jag tycker de här frågorna kommer ändå mycket i fokus nu. Och inte minst Riksantikvarieämbetets tre utredningar 2017, 18, 19 som visar hur det är ställt. Jag tror jag hoppas i alla fall att som jag sa i filmen, att man ändrar synsättet. Att man förstår mer hur viktigt det är att vi faktiskt värnar kulturarvet. Mm. Och för att uppnå det målet så är det ju viktigt att för det första att man har en baskunskap i alla kommuner. Att man känner till vilket kulturarv man har, vilka värdefulla byggnader. Mm. Sen är det ju en problem idag tycker jag att de här viktiga avvägningarna mellan exploatering och bevarande kommer upp alldeles för sent i processerna. Ofta först i detaljplaneskedet. Och då är byggherren nästan beredd att sätta spaden i marken och man är på alla sätt inställd på att genomföra det här projektet. Man måste alltså försöka få till stånd processer där man gör de här avvägningarna mycket tidigare i samråd med medborgarna. Mm. Och det finns faktiskt ingenting som förhindrar det enligt plan- och bygglagen. Alla möjligheterna finns där. Mm. Sen tycker jag en sak till. Jag tycker också att det är väldigt viktigt att man lär av goda exempel. Det finns ju så många fina miljöer och man behöver bara titta på bostadspriserna så ser man vilka miljöer människor uppskattar. Och vi kan lära så mycket av de här mönstren och vad det som kännetecknar de här miljöerna. Mm. Kloka ord, Kristina, tycker jag, som jag verkligen skriver under på fullt ut. Vi ska avrunda här. Jag vill återigen bara säga stort tack för dina insatser och för Byggnadsvårdsföreningens insatser. Och lycka till. Och jag hoppas att priset kan på olika sätt sporra och inspirera även det fortsatta arbetet. Tack. Stort tack, Kristina. Hej då. Hej.